Hej hej på er och välkomna tillbaka till min kanal här på YouTube. Så lite extra insatt video det här, för att nu har jag precis fått filen från Top Gear. Ni kanske har sett min vlogg tidigare. Jag var i Norge och åkte med The Stig på en racingbana och spelade Xbox i baksätet. Och jag har fått den ihopklippta filmfilen nu som är en liten reklamsnutt för nya Top Gear som kommer. Så det är ett samarbete det här med BBC Brit heter de. Så jag tänkte nästan bara klippa till den här skiten så ni får se det direkt. Det är så jävla coolt, kolla nu. Det här kommer bli jättebra. Happen having this vision. Happen having this vision. Breaking out of these walls. Jag ska nämligen spela Xbox samtidigt som han kör med. Get ready to get wrecked. It's time to turn my dreams in the skis. Skis in Hej hej och välkomna till mina kanaler på YouTube. Idag tyckte jag det var en bra idé att köra Forza samtidigt som vi ska åka med The Stig från Top Gear. Nej, inte upp på gräset nu. Det går bra, upp på gräset. Så jag vinner! I'm winning, Stig! You must hurry! I'm not really willing, but I'm going to. Oh, come on! Gasa på! Så jävla långt bak ligger jag inte. Jag tror att det här kommer gå skitbra. Jag känner på mig att den här rundan, det kommer vara den bästa rundan någonsin som jag körde i Forza. F***n också! Kom inte ens... Två varv kom jag! You won, The Stig. Okej. Okay. Man mår lite dåligt, det gör man faktiskt. Jag skötte mig riktigt bra. Jag vann inte alls över honom. Men det var nära. Det var riktigt nära.